Här kommer ett öppnande läge för Djurgården som gör mål. Jonathan Davidsson 1-0. Kommer ett läge för Tom Nilsson och då har Djurgården 2-0 mot Timrå. Där kommer ett skott från backpositionen, styrs mål. Djurgården så kallade superlina här med Josefsson, Lilja, Brodin har haft något anfall men inte stuckit ut så mycket i första perioden. Nej. Här är ett läge för Kolberg och det är 2-2! Stensfeldt har det, går en snäppslagen passning. Här vänder spelet för Lilja med sig Brodin. Lilja spelar Brodin och Djurgården gör 3-2! Jakob Olsson håller på rätt sida, spelar för Alexander Falk. Och det är mål! Det är kvitterat när Alexander Falk skickar in 3-3! Avvaktande timmer och utvisning. 6-5 spel för hemmalaget. Josefsson, Jesper Pettersson. Här är Bernhard, här är Sebastian Strandberg. Här är Jakob Josefsson. Och där har Djurgården 4 mål i mot 3. Som säsongen har varit. Oj, här väljer Norell en knepig väg. Hollander snor pucken, där är Kolberg. Hollander spelar. Och Ludvig Rensfeldt gör 4-4! Kan hålla kvar den. Det är jobbigt läge för Timrå nu. Svedberg styr den. Strandberg prövar köksägare och går in! Friläge nummer 1, underläge för Jonathan Davidsson för 6-4 Djurgården! Ja! Och här kommer det definitiva avgörandet då. Vem får sätta pucken i tom kasse? Jo, Daniel Brodin gör det där. Du, nu är du tillbaka i Djurgårdströjan efter ett litet äventyr i Nordamerika. Vad tänker du? Hur går dina tankar inför fortsättningen här nu? Jag fick positiva besked och gjorde det bra borta i USA. Så det är bara kul att få spela den här säsongen här och sen drar jag till och siktar på USA. Grattis till de 2 målen då. Tack så jättemycket.